Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Det var ett tag sedan jag uppdaterade. Och idag ska jag spela lite Minecraft. Min syra sitter bredvid. Hallå? Ja, hej. Klockan är 09:47 och det är den 19 januari. Väldigt intressant, va? Nej, det... Det är inte så jätteglatt hos oss just nu, men det har varit privata skäl, så vi vill gärna ta upp det. Vi spelar just nu in en video bara för att uppdatera lite på kanalen. Ja. Du ska bara komma in. Vilken bra musik då. Jag vet, den är jättesöd. Det är Hypixel som har valt faktiskt. Det är jag. Svarar han inte. Vilken bra underhållning. 09:48. Den är inte 47 längre. Och den är en minut. Alldeles för lång tid. Hör inte min, för jag har sänkt den typ till 0. Okay. Vilken är du i då? Ja, ni ser ju att det här är ju verkligen snabbt internet. Du är nog nummer... Här är jag. Jag är framför. Here, sure. Here I am. Man. Kolla hur mycket cooling är i när man ska. Click here to join. Yeah, of course. Hi, skrev Testus. Hi. Hur ändrar man som en fet stil text? Fet stil text. I guess you go into options and... Testus invita mig. Nej, skit i honom. Eller hon. Kan inte du invita Testus? Nej. Jaha. Nu håller jag på att lämna server. Do you have Discord? I'm just... Jag bara frågar. Hej då, Testus. Goodbye, my friend. Titta, ni fick se en Steve. Inför NXQ. NQX stod det visst, det var inte. I want... Här har vi någon. Really? Jag kan ju säga att... Det finns väldigt stor risk att vi dör direkt. För vi är inte proffs. Och vi var bannade i en vecka. Så vi har inte spelat det här. Nej. Så det är lite... Vi ringer oss, det som sagt. Ja. Men vi vann en match igår. Trots att vi dog typ 10 innan. Wow. Vilka proffs, va? Leta efter bättre, liksom. Nej. Jag ser pallen. Sky. Du kan ha lite små musik från Spotify i bakgrunden. Nej, jag vet inte. Kanske är möjligt. Oj, här gick jag fel.
svär, grannarna är redan på väg. Kan jag få guld? Never mind. I fix it. Pio, pio. Han suger på att bygga. Var jag inte du då? Nej, vad ska jag? Ursäkta, du har ju förstört hela sängen här, man. Ska vi ha ull längst in då? Ifall att det kommer någon medan jag bygger in. Det går inte bra för den där gula. Hon dör hela tiden. Du ser redan en säng borta. Mina block tog slut. Jag kommer. Ett ull. Jag springer hem, du tar emot han. Men jag har ju så mycket bra grejer på mig. Men sluta, låt mig få gå. Jaha, men backa då. Sitter fast i dina pipingblock. Hur överlevde han? Men han tog vår trap. Och nu kommer hans grann i lag. Alltså jag orkar inte. Jag hinner aldrig bygga in sängen. För att det ska vara action överallt. Fick du ut den? Mm. Han fortsätter. Bygga in. Det viktigaste jag behöver fokusera på nu. Det är här fram. Stå gärna. Nu kommer den andra också. Ta han bara. Han tjänar på leva. Han överlevde. Jag fel och jag överlever också det här. Du tog han. Mikael. Jag ser det, du laggar. Alltså det är ingen bra med, det är inte bra med YOLO. Jag måste köra. He's dead. De är mer. Nej, jag är också död. Nej, och det är ingen här. Det vet jag. Hoppas jag. Du bygger så långsamt. Ja, tack, vad snäll du. Jag tar i alla fall hand om sängen här hemma. Och jag försöker skydda vårt hem. 25 gånger. Nu kommer båda. Ja, abo. Spring inte ut då. Låt dem komma hit. För de kan åka ut hur lätt som helst. De kan ha köpt knockback-pinne. Och jag fick precis som i locket när de kom. Ut med dig. Tycker jag båda är döda, jag med. Ska köpa lite mer. De har bara byggt in i upp. Ja, varför finns det inget? Du får inte betala bort allt nu när du köpte en fire. Skojar du eller? Vadå? Det kan hända att det kan vara behövligt. Kommer köpa en sax för 20. Men nej, jag ska springa deras säng. Tänkte jag säga. För nu kommer de igen. Ja, och då kommer du tillbaks. Nej, det tänker jag inte göra. För då tänker du. Mannen. Pio! Det är dead. Han också. Stop pushing us, you dumbass. Du får komma hit. Ja, jag chillar. Jag köper en fire. Det är snarast de som är jobbigare än vad vi är. Tydligt. Nu kommer de igen. Men var är de då? Never mind, inte längre. Kom nu. Jaha, okay. Jag tänker inte stå och slåss helt själv. Nej, jag kommer. Glöm det. Chill bro, I'm on my way. Don't die. Jo, jag dör. Oh, I died. Kom igen, få ut. Jag drar hem. Helst. Oh nej, man dör här. Ja, det är världens farligaste bro. Om man ser så. Man ska ju bara kladda ner skiten. Nej, du får vakta lite om ja, de kommer. Jag kommer. Jag är liksom typ halvdöd här. Ja, de kommer. En gång. Den där Mika, alltså ni noobs, kan ni sluta? Jag har... Han har järnarmor. Ja. Jag måste skjuta ner honom. Du tänker inte köpa upp mina guld då? Nej, vad ska jag... Good. Du fick inte ner honom.
Jag tar den. Du tar den bra. Nej, jag fick ju nästan utan. Första gången jag faller i voiden idag. Nej, head du. Joho. Jag kommer. Jag måste komma just. Han vet dock inte det. Kom då, Mikael. Han är ett HP. Du driver, mannen. Och han är där uppe. Han borde vara död. Vakta! Ja. Hans teammate kommer. Då kommer han hoppa. Sluta tro att du är bra, Mikael. Du dör ju hela tiden. Oj, vad han... Han ville knocka ut mig där. Bara att jag tog hans teammate. Kan inte bara... Döda dem. Göra sin. Låt oss ha den bästa idé hittills. Och de att förstöra på min vackra säng. De kommer igen. Du driver, vad är problemet? Jag hatar dem. Han faller ut. Menar, de kommer inte igen då? Snacka om att förstöra ner hela. Kom nu. Nu drar vi. För han bygger där på sidan och vet inte om... Mamma, jag har 9 block. Blå kommer. Hit. Blå kommer. Ta dem. Jag bara bli av med dem sen. Oj, vad här är det? Får inte in ett slag, typ. Ja, nej, men den andra kommer från sidan. Och blå Nej, han är död. Jag springer och tar den andra i basen. Blå är här. Vart är han då? Kommer det här på liksom dit och så. Hej tillbaka. Välkomna tillbaka efter pausen. Men låt mig köpa någonting då. Jag får köpa ett piping stensvärd. Du kan ju köpa hjärnor, men kanske. Nej, det finns bara 11, men det köper jag gärna. Ja, men det finns ju en i Fortran, liksom. Vad är problemet? Jag gillar inte den där Mikael. Han är ful. Lömsk. Dum. Han står där uppe om du missar det. Jag vet. Jag ska bara ta när han har Fortran. Hej, mannen. Kul att du ville komma. Fick han. Du fick inte jag. Då fick mig att jag dog. Du tror att du måste iväg och leta efter Aqua. Det är en Aqua mot oss. Jag vet. Så var det igår också. Det var en Aqua mot oss på, du vet, när vi vann. Han är här. Nej då, jag kommer. Jag hoppar ut. Han släppte en TNT. Ta han bara. Ta han. Han får inte ta sig in. Vart är du? Det blev ingen vinst. Blev det inte? Nej, för han kör fusk. Nej, GG. Nästan. Jag fick med en game over. Okej, okay, we try one more time. Oh, nej, vi kommer inte vinna. Inte med den instinkten. Said that we would always be. Without you I feel lost at sea. Through the darkness you'd hide with me. Like the wind we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere. Alla lämnar. De vill inte köra den här månaden. Åh nej, det är om Kestra. Varför sa du inte det? Men därför sa att vi kommer dö. Ingen gillar den här barn. Hon är hemma. Eller gillar den. Mm.
startar om... Nej, nevermind, vi startar inte om 10 sekunder. Womat. Jag och får snaps hela tiden. Nej, jag börjar nu. Hashtag kommer dö, hashtag kommer dö, hashtag kommer dö. Jag bygger inte in sängen, så är det bra. Och du tror du kommer långt på 116? Nej, det tror jag inte. Men jag bara gör det ändå. Jag når i alla fall till mitten, det vet jag att jag gör. Nevermind, inte nu längre när jag byggde 25 block fel. Come on. Come on, Nell. Come on. I'm giving up. Seriously, I'm giving up. Serious. Oh, bro, you... Why are they so mean? Wow, vad du flög, mannen. Ja, ah, hej då sängen. Get out of here! Get out of here! Get out of here! Jag är död. Ta bort den där. Nej, det är ont. Jag hatar den här banan. Man måste ju i alla fall snälla som gav oss lite... Teaming, du vet. Aaaaaah, se bajs, jag dog. Milo? Jo, äckel. Hallå? Look at me. Lockdown. Du skojar. Pernicious. Du står på där uppe i luften. Fy vad det stinker. Nu känner du doften. Jag fattar inte som händer med mitt ljud. Du bygger in sängen den här gången. Ja, hej du. Jag suger på det. Och sen lägger jag ner jättemycket arbete på det. Och då bara död. Du behöver inte lägga ner en massa arbete. Du behöver bara lägga ner en sak. Och nej, vi kan inte speed bridge. Jag håller på att lära oss det. Vi praktiserar liksom på privata världar. Mm. Eller så. För Aqua, de bygger in sin bas. Fegisar. Ska de kampa på sin egen bas? Modigt. Byggde du bara in i ull eller? Nej, jag byggde trä under. Okej, då behöver vi ingen stress i alla fall. För de håller sig där. Och grannpushar blå. Alltså min näsa. Möt man jobbigare. Min freaking näsa. Men seriöst. Satt du ut? Tack. Så ska det vara. De bygger inte ens in sin säng. Nej, de bygger inte. Never mind, de började just. Han har inte byggt in sin säng. Jag vet inte vad som är värt att köpa för att bygga in en säng. Håller du på med då? Jag köper så att jag kan... Nej, inte nu, man. Vad håller du på med? Jag bygger in sängen. Nej, inte du, han. Titta, vilken shiny affisch. Nej, nu driver du och köper en pickaxe. Never. Men det räcker med trä. Jag måste ta död på grannlaget. Ha! Gran! Mamma mia, vad rädd jag blev! Oh, är han död då? Aj, jag är död.
Hejdå. Hejdå sängen. We love you, we love you. We love the, loved you. Vänta på mig, vänta på mig, vänta på mig. Du kommer dö. Nej, säger du det? Jag tog han på. Jag är död. Han har ju kadderat stens värld. Okej, nu nu. Ja, så här ser det ut varje gång vi kör. Okej, nu. Vi måste skärpa oss. Flytt på er gubbar. Vi måste skärpa oss. Ja, den har vi någon chans att överlöra? Nej, det har vi inte. Det är bara fireplace. Eller nej, inte.